välkommen till Beijers första webbinar för dig som vill bidra till mer hållbart byggande och samtidigt öka konkurrenskraften. Ta fler jobb, helt enkelt. Vi vill att både du som har hela kontoret i fickan och du som jobbar som KMA ska känna att det här ger värde för dig. Så att du får någonting att ta med hem till chefen och skryta, briljera hur ni kan öka er konkurrenskraft. Eller hur du kan ta med till din firma och hitta fler affärer. Och vi ska göra vårt bästa för att de här motiga, kanske krångliga rubrikerna blir så enkla som möjligt. Jag heter Alexandra Rosenqvist och jobbar som miljö- och hållbarhetschef på Beijer Byggmaterial. Med mig här idag har jag Emma Bonivier, klimatpolitisk expert på byggföretagen. Och idag så står vi i Beijers kallbutik och det jobbas och verkas här för fullt, som ni säkert hör. Emma, berätta lite mer om dig själv och om byggföretagen. Ja, det känns bra att vi är lite hands-on här idag. Jag då heter Emma Bonivier, så jag jobbar med att stötta byggsektorn i den här klimatomställningen. Både rent praktiskt, genom kunskap. Alltså vad behöver vi veta? Vad behöver man kunna? Vad behöver man göra? Vad finns det för verktyg och hur ska det här gå till? Men en del av mitt jobb är också lika mycket att vara nära politiken i den här regelutvecklingen som faktiskt kommer med nya lagar och regler så att byggsektorn finns med i de samtalen och att vi har så goda förutsättningar som möjligt att liksom ta till oss allt det här nya. För vi vill ju ha en rättvis och fungerande spelplan där klimatomställningen och lönsamheten går hand i hand. Det är ju det våra företag behöver och vill. Och vi ska försöka som sagt att vara tydliga, men om det finns frågor, om ni har kommentarer så skriv så försöker vi svara efter bästa förmåga. Okej, så det händer jättemycket och vi skulle kunna stå här i timtal och prata CSRD, CSDD, EUDR. Men det finns ju så många sådana webbinarier redan och jag tänker att det är inte där vi ska fastna idag. Utan våra byggare vill ju såklart veta hur de kan bli mer konkurrenskraftiga. För det är ju så att det är riskfritt att börja jobba med de här sakerna skulle jag vilja säga. För som jag sa inledningsvis, målen står fast. Vi ska ner med vår klimatpåverkan och mycket ska hända redan inom 5 år. Så hur tar vi de första stegen? För det är så himla mycket att ha koll på. Så vad behöver man? Var ska man börja? Vad måste man ha koll på? Ja, men det är en bra fråga, för utifrån ett affärsperspektiv så hållbarhetsområdet och i synnerhet då det här med klimatomställning och att minska sådana utsläpp, det har ju gått från att vara någonting som är nice to have, någonting man kan stoltsera med eller liksom en pricken över i-et till att nu vara need to have. De flesta vill ha en affärsrelation med någon som faktiskt har koll på sina koldioxidavtryck och utsläpp och jobbar aktivt för att minska dem. Så det här har helt enkelt blivit någonting som jobbas in i det dagliga i alla olika relationer mellan kunder, entreprenörer och när du ska anlita som entreprenör. Såväl offentliga som privata beställare ställer mer och fler klimatkrav och för en del företag känner man då att det känns lite obekvämt. Man vill liksom inte riktigt tassa in där, men vi ska ju prata om att det kan bli enklare liksom och vad man kan göra för att faktiskt ta del av de här affärerna. Det är som du säger att så här, klimatomställningen är ju beslutad. Det finns lagstiftning både i Sverige och i EU om att vi ska minska våra utsläpp och som du visade också inledningsvis här, byggsektorn står för en stor del. Alltså, typ 22% av Sveriges utsläpp kommer från bygg och fastighet. Så både byggnationen men lika mycket drift och förvaltningen. Så det är bra att ta med sig som varför det kommer lagstiftning och reglering. Men vi har ju mycket regler på plats. Och så vilken tidsplan ska vi förhålla oss till? Ja, men vi kanske har en tidslinje till och med på det här som vi kan visa. Men då vill jag liksom poängtera att det här är beslutat. Det är beslutat att byggandets koldioxidutsläpp ska minska och man har beslutat om att införa exempelvis koldioxidtullar på varor med höga utsläpp som importeras utifrån EU. Det har beslutats om handelssystem med utsläppsrätter för industrin som producerar till höga utsläpp ska kunna sänka dem. Det finns krav om
netto-nollutsläpp i offentliga byggnader. Och det låter kanske lite krångligt, men det handlar om att förskolor och äldreboenden och allt det som det offentliga bygger efter 2028 och 2030 ska ha lägre koldioxidavtryck. Så att det här behöver inte kännas så svårt, utan det här handlar faktiskt om det vardagliga byggprojektet som man har. Liksom. Kanske inte nu, men det som ska starta efter Förbereda sig. 2030. Exakt. Men det är mycket EU-regler. Ja. Och vi har nämnt ett par, men för oss i Sverige, för byggarna i Sverige, vad innebär det? Men jag skulle säga att det är kanske det första och det så man behöver veta, det är lite det här om gränsvärden. Att idag har vi en lag om klimatdeklarationer och den kom till 2022, så den har funnits med oss ett par år. Klimatdeklarationer är ett byggherreansvar som innebär att man ska deklarera vad har det här byggnationen för koldioxidutsläpp. Men de här reglerna kommer att utvecklas och utvidgas och det kommer att bli gränsvärden. Alltså en typ av tak för hur mycket koldioxidutsläpp en byggnation får generera. Det är viktigt att ha med sig det. Just nu sitter man faktiskt från Boverket och liksom skruvar och funderar på hur det här ska utformas och vad det ska bestå i rent krasst. Vilka ska gränsvärdena vara? Men det här kommer till branschen. Senast 2030 så måste Sverige ha det här regelverket på plats. Det är EU-lagstiftning som ligger bakom det. Så att, och nu ser jag faktiskt att Busse har varit inne med en fråga i chatten. Han undrar, vad behöver jag som hantverkare förhålla mig till gällande just den här tidsplanen som vi visade? Ja, den här tidsplanen kan påverka Busse på lite olika sätt. Det beror lite på vad hans beställare är för typ av aktör, skulle jag säga. Dels kan det ju vara så att när beställaren ska anlita en entreprenör, men då har man hållbarhetsmål eller krav, eller man har helt enkelt något som entreprenören måste kunna leva upp till eller bidra till. Men det behöver inte vara så svårt, för att jag tror också att genom att vara en aktiv partner i det här så har man, som du sa liksom inledningsvis, möjlighet till helt nya affärer genom att inte backa så fort det är affärer som innehåller klimatkrav. För det här håller på att genomsyra alla affärer i olika utsträckning. Och när jag säger klimatkrav så måste vi inte tänka utsläpp rent konkret, utan det kan också handla om krav på att företaget ska beräkna hur mycket avfall byggprojektet genererar, så att man mäter det, följer det, har statistik på avfallsmängderna som genereras. Man kan jobba med många andra saker, så det här med utsläpp, vi kan komma ner lite senare på vad man ska göra rent konkret. Bli ännu mer konkret och hjälpa Busse vidare så att han verkligen vågar ta de här jobben som kan kännas utmanande. Men får jag säga en sak där, Alexandra? Om det här känns liksom lite nytt eller så vill jag bara punktera att byggsektorns klimatomställning, den liksom tutar och kör och går. Och det många inte vet är att vi har ju minskat våra utsläpp. Vi har minskat dem ganska mycket. Samtidigt som produktionen har ökat, branschen sysselsätter fler, vi har ett högre förädlingsvärde, så har vi minskat utsläppen. Och runt om i Sverige finns ju idag mängder av projekt man kan lära sig av eller inspireras. Lika mycket små och medelstora företagare som stora byggprojekt som faktiskt gör saker annorlunda. Så att det finns väldigt mycket goda exempel i branschen. Ja, och det är så bra att du säger det, för ibland så kan man ju få känslan av att det är kaos och katastrofer hela tiden. Det räcker ju att slå på nyheterna, så bara för den här positiva känslan att vi har gjort saker, vi blir bättre. Det är bara att jobba vidare på den omställningen som redan är igång och att det faktiskt syns att vi har resultat. Ja, och ofta ser man kanske hur det färdiga projektet ser ut eller hur det blir, men man vet kanske inte eller tänker inte på att det här materialet producerats med lägre klimatavtryck. De här transporterna optimerades, man körde färre mil, man gjorde saker under processens gång. Shit, nu märks det att vi är på ett lager här, det drar igång. De jobbar också för fullt. Härligt. Så att, men det jag skulle säga att omställningen är i full gång. Vi har minskat våra utsläpp och vi måste fortsätta på den banan. Så är det. Ja, och du har varit inne på det om klimatdeklarationslagstiftning som vi har i Sverige. Men jag tänker, kan vi fastna lite där, för att jag tycker ibland att det känns krångligt. Klimatdeklaration, beräkningar. Alltså säkert många av våra byggare som är mattesnilla, men det känns lite motigt, lite krångligt. Kan man på något vis förenkla, eller kan vi hur tar man sig vidare för att ta de här första viktiga stegen? Ja,
Ja, men det är en bra stans att börja. För att klimatdeklarera, som jag sa, det handlar om en lagstiftning, det är ett byggherreansvar. Det finns ett sätt som man ska göra. Boverket har massa information på sin hemsida om det. Men det är inte det som du och jag eller alla faktiskt behöver göra. Utan klimatberäkna, det är någonting helt annat. Så man får lite hålla isär de här. En klimatberäkning kan vara nästan hur ambitiös eller övergripande som man vill. När jag ska klimatberäkna ett byggprojekt, då handlar det om att precis som jag har en ekonomisk kalkyl så ska jag helt enkelt föra in vad är summan av alla utsläpp som det här bygget genererar. Då vi på byggföretagen har en jättebra Excel-mall man kan använda där det är liksom spesat ett antal olika kategorier. Man får in vilka material man använder, man får in vilka transporter som sker, hur långa de är, energiförbrukning och så vidare. Det finns helt enkelt massa frågor som man ska besvara. Och då är ju tipset att börja ett ganska litet projekt och testa dig fram. Liksom. Ska jag bygga den här trallen? Vad ska jag göra? Det kan vara ett rotarbete, det kan vara nybyggnationsprojekt. Men ta någonting man helt fysiskt håller på och bygger på och så bara summerar man detta. Det finns väldigt mycket olika sådana här verktyg man kan använda. Många av dem är... Precis, det fick vi en fråga om var det så? I chatten också från Ann-Kristin. Ja, men det finns verktyg på lite olika nivåer, men det finns, jag vill verkligen slå ett slag för typ att börja i det enkla, börja med ett Excel-verktyg och efterfråga just av sina leverantörer. Jag skulle precis säga det att till exempel vi på Beijer har ju klimatverktyg och söka till våra säljare, be dem ta fram klimatdata, de dokument ni behöver för att komma vidare. Vi har verktygen så vi hjälper er gärna. Så ställ krav, fråga leverantörerna, era leverantörer hur de kan hjälpa er att ta de här stegen till sin klimatberäkning. Ja, men det var bra att du sa det, för att vi har hela det här perspektivet, materialleverantörer, entreprenörer, byggherrar och fastighetsägare, att vi frågar och hjälper varandra. Det är nog jätteviktigt i det här. Ja. En bra sak med om man faktiskt upprättar då en klimatdeklaration, eller nu säger jag fel själv, en klimatberäkning, det är ju att man faktiskt få reda på vad har jag de stora utsläppen, vilka material eller vilka arbetsmoment är det som genererar stora utsläpp. Då kan man också vidta åtgärder som blir ganska liksom on point och faktiskt leder till både minskade utsläpp och ibland en förbättrad projektekonomi också. Ja. Men om jag ska säga någonting om vad vi har våra stora utsläpp rent generellt, så är det ju, om vi tänker ett exempel med nybyggnation av ett hus, så är det ju de tunga materialen, grunden, stommen, fasaden. Där har vi stora koldioxidavtryck. Och kan man jobba med att minska dem på något sätt genom att använda en annan konstruktion? Kan man göra det här på ett annat sätt? Kan det se ut på ett annat sätt? Kan man bygga det på ett sätt som kräver kanske mindre mängd material, inte genererar så mycket spill eller kapat material? Alltså det finns väldigt mycket där. Så ska man börja med en sak, så ska jag säga att materialen har rätt höga koldioxidavtryck. Så börja kika på dem och ta och hjälp av materialleverantören i det. Och jag ska säga det också att vi lägger upp länkar och information i chatten. Så vill ni läsa in er eller vill ni ta del av till exempel vårt klimatverktyg, så finns det länkar i chatten, så kolla där. Okej, så reglerna utökas hela tiden. Vi tänker oss att vi har en byggare med hela sitt kontor i fickan. Hur ska man kunna prioritera bland allt och var börjar vi? Ja, men då ska man ju tänka att man gör det tillsammans. Alla på företaget behöver ju inte ha koll på allting, men lite utifrån vad jag jobbar med. Alltså den som brinner för arbetsmiljöfrågor har ju också en roll i det här med klimatomställningen. Alltså som ett exempel kan ju faktiskt att jobba med andra maskiner, så finns det tydliga fördelar så. Den som jobbar med inköp, som redan har stenkoll på budgeten, på kostnaderna, på siffrorna, ska också lägga på det här perspektivet. Så att vi fördelar arbetet lite grann. Delar på ansvaret. Absolut, och inte känner att vi måste ha någon som är helt dedikerad till det. För så ser ju inte vardagen ut. Och att man börjar lite i de här vardagliga, jag brukar kalla dem mikrobesluten, men de som sker över disken och hela tiden i det vardagliga jobbarbetet. Alltså att man börjar där, när jag köper nytt material, efterfråga sådana här miljövarudeklarationer. Det är ju ett bra första steg, så att leverantören säger att men jag är intresserad av att veta vilka koldioxidutsläpp det här materialet har. Börja med din beställare, fråga
Vad har vi för klimatambitioner i det här projektet? Finns det någon sån? Vill du att jag föreslår ett annat sätt? En annan konstruktion? Kan jag optimera på något sätt? Var lite aktiv spelare i det där. Ha dialog med de andra helt enkelt. Tror du att jag tänker på Bosse som hade frågor om att om vi kunde bli lite mer konkreta och förtydliga. Så jag tänker ett bra sätt att tydliggöra är ju exempel. Ja. Tror du vi kan dra ett exempel? Oj, vad spännande. Vi testar. En förskola. Ja. Men hur vi kan minska det. Okej, vi gör så här faktiskt. Dels så finns det ju väldigt många förskolor redan nu i Sverige som har byggts med lägre koldioxidavtryck. Vi har en sån här färdplan för byggsektorn. Den har samlat massa exempel. Vi kan ta det senare. Men beställaren har ju som sagt en jätteviktig roll som sätter ramarna för projektet. Ska vi ha en klimatambition eller inte? Det liksom sätts ju där i planeringsskedet. Men vi säger att projektet väl har kommit igång. Liksom. En entreprenör är anlitad och ska liksom börja köpa material. Ja, då skulle jag återigen börja lite i det här med material och förebygga avfall. Titta på vilka mängder ska jag använda av saker. Köper jag in material som inte används, kan de returneras? Kan materialet återbrukas eller komma till användning hos någon annan? Vi sa det lite sådär inledningsvis, men byggsektorn står ju för en jättestor del av allt avfall i Sverige. Det är för att vi är en materialintensiv bransch, jobbar ju med det hela tiden och varje dag. Men det finns där ganska mycket liksom, optimeringar vi kan göra. Är det så att material kanske behöver väderskyddas annorlunda så att det inte ligger och förstörs? Alltså allt det där har ju både med projektekonomi men också koldioxidavtryck. Och då tänker jag för att kunna svara på förfrågningar och så som kan kännas skrämmande, så kanske har krav i området, så måste man också våga prata om och förstå vilken stor nytta det gör att faktiskt vara duktig på sitt avfall till exempel. Precis, verkligen. Slå ett slag för det lilla. Hur jobbar jag med transporterna nu när vi ska köra och bygga på förskolan? Till och från, kan vi optimera logistikkedjorna på något sätt? Köra färre antal mil för att genomföra det här bygget. Det är sånt också som genererar lägre utsläpp och sparar ju såklart kronor och ören också. Ja. Så det finns mycket beroende på lite vilken roll eller vilken hatt man har. Och här fick vi faktiskt en fråga från Mattias. Om man som liten byggfirma önskar ta ett anbud på ett jobb, till exempel en förskola, men inte känner att man förstår eller kan ta miljökraven, vad gör man för att vinna affären? Svår fråga. Det är en svår fråga, absolut. Börja med att prata med beställaren då. Vad är det egentligen de är ute efter? Är det att sänka växthusgasutsläppen? Är det att minimera avfallet? Alltså vad är det man vill åt? Ja, ska vi ge oss på att lista 3 saker? 3 mikrobeslut som man kan börja med redan när man går härifrån. Ja, precis. Då får vi nästan börja här i bygghandeln då. Ja, men det tycker jag. För vi kan inte börja i planeringsskedet, det är lite svårare. Vi börjar när man faktiskt ska göra sådana materialval då. Ja. Att efterfråga de här miljövarudeklarationerna, EPD-erna, det är väl ett jättebra sätt så att man ser att materialleverantörerna förstår liksom att... Ställ kraven. Ja, på det materialet man väljer. Ja. Det var roligt att jobba här där alla andra jobbar samtidigt. Man ser saker gå förbi. Vad skulle jag med för sen? Optimera materialen kanske? Ja, men exakt. Ofta så dimensionerar vi ganska traditionellt. Man har lite säkerhetsmarginaler. Man köper det man tror man behöver. Måttanpassa, beräkna i större grad. Och det har vi hört att de gör här nere. Ja, precis. De sågar och grejer. Precis. Får den biten man behöver. Man får den biten man behöver så slipper man avfallet. För då är inte det ens med i din klimatberäkning. Så att klimatberäkningen är ju bara det du använder. Liksom. Så skippa avfallet, kapa rätt från början, returnera det du inte behövde. Fortsätter jag med flera. Men som sagt, återbruka det som blir över. Se till att vi minimerar mängden avfall som projektet ger upphov till. Då har man kommit jättelångt. Ja. Så klimatberäkna, skaffa bevis, räkna på det här. Ställ krav på materialen och få dem verifierade. Och optimera så att minska ditt avfall genom till exempel tjänster som vi som leverantörer kan erbjuda med exakt kapning och mängdberäkning och så vidare. Ja.
Och det finns ju väldigt mycket här ute. Alltså det finns ju mängder av projekt att inspireras av. Runt om i Sverige finns olika typer av nätverk som man kan gå med i som företagare för att hitta andra som har hittat på andra roliga lösningar och faktiskt inspireras lite. Använd oss som leverantörer som nätverk. Här kan man då ta sin kaffe och fråga. Precis. Hur jobbar du för att sänka koldioxidavtrycken? Har man det offentliga som beställare, ja, men då vet man att ens kommun eller region ofta har antagit olika mål som också kommer nu att genomsyra byggentreprenaderna. Så att ta reda på vilka de målen är och vilken förändring som faktiskt kommer där du vill anlitas. Ja. Med det så tackar jag dig, Emma, för att du kom hit. Jag hoppas att ni som lyssnar känner att ni har fått med er många handfasta tips så att ni kan gå ut och agera direkt. Och att det var så pass inspirerande så att ni vill se vårt webbinar nummer 2 där du kommer tillbaka, Emma. Ja, men det hoppas vi. Och då ska vi prata mer om färdplanen och mer om åtagande som man kan göra. In och fortsätt kommentera, ställ frågor så svarar vi efter bästa förmåga. Och mer information, länkar och så vidare finns i chatten. Ska också säga att vi spelar in det här. Ja. Så om man inte har kunnat vara med nu live så kan man ju se det i efterhand. Eller om man vill repetera, tänker jag. Ja. Så sprid till kollegor och se till att så många som möjligt får del av det vi har delat. Ja, eller hur? Och så nu får man bara börja använda de här verktygen. Börja göra någonting. Börja titta på vad man gör. Skriva den lilla listan eller faktiskt liksom, känna att det här är... Skapa det här försprånget. Det är något vi gör här och nu. Ja, jag ser det som ett sätt att ta affärer istället för något tungt och jobbigt. Absolut. Bra att du slutar på affärsmöjligheten. Det gillar jag. Stort tack för idag.